Döda. Jag dödar han. Det är en annan här. Ja, jag har 14 HP. Han har fucking nailgun. Jag dödade honom! What the fuck? Åh, oh, jag har 7 HP! Ja, jag har 14 HP. Vet du hur många nails jag fick i mig, eller? Va? Oh my god, kolla hans inv! Blom.